Jag heter Madde, 20 år och kör min drömlastbil. Ja, tycker om lastbilar. Silvriga är andra priset i Coastrack i Holland. Och sen de guldiga är första priset från olika klasser från Gråbo i år. Jag ville ha krigarprinsessa motiv för sina girl power, så jag sa det var en krigarprinsessa. Fick jag hem den här bilden från påbyggen och så var det en brunbjörn först, men jag ville ha en isbjörn för det är liksom Norden och sådär. De fixade det och så såg bilen ut. Var det motivet när jag hämtade bilen?